Fan, nu där låter Rockens hopp ifrån Göteborg, stället där det alltid regnar och som alla göteborgare hatar att höra. Så här ser plattan ut, Tornado Babies heter de och sitter ett par stycken av dem i alla fall tre stycken av dem sitter just nu alldeles här. Välkomna hit pojkar. Tackar. Ni kan presentera er själva så slipper jag stå här och... Börjar du på här? Ja, jag heter Paul. Spelar bas. Spelar bas, ja. Du är klar? Ja. Danne heter jag, spelar trummor. Ja, Björn Ulvaeus. Harry, sång. Spelar fåntratt eller benpipa kanske? Ja, det är lite långt ifrån alltså. Det är lite. Det är ganska nära sanningen. Ja. Det här är ett nytt band från Göteborg, eller är det så att det bara vi här i Stockholm som tror att ni är nya och att ni egentligen inte är det? Ja, antagligen. Hur ligger det till egentligen? Ska du äldst? Med ålderns rätt. Tack för det ska du ha. Ja, vi är ganska gamla, vi är ju 20. Ja. Nej, men vi har hållit på sedan 87 så... Och men repat först och sen så gick ni vidare, gjorde en demo och så... Ja, det gammal. Ja, så kan man ju dra det. Ja, men det började väl bli något sån här allvarligt... Ja, var det juni 91? Mm. Jo. Men nu har ni skiva ut i alla fall. Och sånt är alltid andra roligt. Plattan, andra plattan. Andra plattan, ja. Ja. Vad hände med första? Ja, det är en jävla bra fråga. Försvann. Halvtråkigt skivbolag, halvtråkigt distributör kursade och ja, det gamla vanliga. Är det inte så att det är jäkligt svårt att slå med en första platta när man inte har ett multinationellt bolag bakom sig? När man måste göra grejen själv i stort sett? Ja, men det liksom måste ju finnas rätt förutsättningar, folk som vet vad de ska göra med skivan, om man säger då, skivbolaget. Mm. De tittade på den och tänkte... Ja, här är en CD med ett svenskt band. Ah, vi lägger den där för att se om de köper den. Typ så. Men liksom man måste ju promota den rätt och fixa och grejer så. Mm. Det funkade väl inte så där himla bra med förra skivbolaget. Det här fungerade ju desto roligare. Det är ett större bolag som har gjort den här. Är det ett riktigt bolag? Eller? Det är det. Det kan man säga. Seriöst i alla fall. Jag ser att Dille Didriksson har varit med och producerat den här från Don Patrol. Satan beware. Mitt sommarnatt som man avskyr höra. Ja, precis. Alltså. Men det var ju, från meningen var det så, vi hade ju... När vi skulle börja spela in plattan då så hade vi liksom två namn som poppade upp direkt och som vi ville skulle producera plattan då. Det var antingen Stig Hallén eller Eilert Pilarm. Och det är ju jävligt tunga gubbar då. Men så var de inte tillgängliga då, så frågade skivbolaget om Dille... Om det inte fanns något intresse från våran sidan till att låta Dille producera då, men min första, det var väl, jag pratar nog för allihopa, men det var, sa så här att Satan beware, alltså, om man gjort sommarnatt så kan man inte tillföra oss någonting. Så vi vägrade träffa honom. Alltså. Ja, det gjorde vi faktiskt. Ända tills han kom upp till replokalen och vi tog en del på en dunke hembränt så kände vi att vibbarna stämde så. Ja. Dille, du vet vi älskar dig. Nej, men det funkade kanon alltså. Ja. Sanslöst, professionell, kunnig, duktig, allt. Ur egen mun, hur beskriver man Tornado Babies? En del punk, en del 70-talsrock och 80% Spinal Tap. Shaken, not stirred. Yeah. Absolut. Jävligt stirred. Vad händer nu? Plattan har varit ute en stund. Har ni varit ute och spelat och visat upp er också för folk? Det är på gång. Det är väl på gång. För det är väl nästan det viktigaste ni kan göra i det här läget, att åka ut och spela. Ja, det måste vi göra. Och det här är musik som, åtminstone tycker jag, att det här verkar vara musik som hör hemma på scenen. Helt klart. Absolut. Någon annanstans. Det är väl det. Där den är roligast att höra. Ni har massor med presenter med här till folk. Vi ska titta på en video, vi ska tävla lite grann och göra såna här kul grejer som vi brukar göra här i Metallmagasinet. Nu ska vi titta på Soul Asylum först. Den här är låten som verkligen gav dem genombrottet. The Runaway Train heter den. Och de spelar här på fredag, ska jag säga. Rent om sidor fick sitt mycket väl förtjänade genombrott. Och det blir dags för de här killarna från Göteborg också att få det faktiskt. Tornado Babies heter de. Vi hade en fråga där i rutan om vi har fått in någon som mycket möjligt kan ha rätt svar på den här frågan. Hallå? Ja, hallå. Hejsan. Tjena. Vad heter du? Dennis heter jag. Förlåt mig? Dennis. Dennis? Yes. Är du 5 år och buspojke? Nej, det är inte. Jag är 21 år och väger 95 kilo. Ja, ja, man kan busiga kan man vara i alla fall. Fan. Det var honom jag fick mitt namn utav. Ja, ja. Faktiskt. Han är en sån här toffs som han har. Pappa satt och läste och så... Va?
Dennis heter han. Alltså Dennis. Ja, Dennis. Ja. Ja, nu är jag med. Ja, visst. Jag satt här och kollade där borta, där alla knapparna är, vet du. Ja, ja, okej. Okay. Ja. Mina vänner i bandet här ska få avgöra ifall du har rätt svar eller inte på den här frågan som du såg i rutan. Ja, höjda. Guns N' Roses hade ju faktiskt fått sitt namn av en sammanslagning av två olika gruppnamn. Mm. Och vi frågar dig alltså, vad var rätt svar? LA Guns och Hollywood Roses. Vågen! Vågen! Ja, det är helt rätt alltså. Kanon, Dennis! Ja. Du har full koll och... Som tack för detta så har de här killarna lovat att packa ihop någonting åt det här. Vad har ni för någonting här med er? Ja, en sån här kanske, en t-shirt. Ja, kanon. Kanon. Våran officiella. Ja, det är skitbra. Och så kör vi en CD-skiva. Ja, ett CD-konvolut, jag tar ut CD:n. Alltså han tar... Aj. Du får hela. Ja, jag måste bara fråga sången. Hur fan vässar du till en sån här Brian Johnson-pipa? Hur fan gör du? Hur jag gör? Ja. För att göra en lång historia kort så gick jag och tog jävligt mycket sånglektioner. Och så skulle vi spela in en demo och jag tänkte, fy fan vad duktig jag är på att sjunga nu. Men det vart jag fick inte fram en ton. Men så helt plötsligt så hittade jag bara den här rösten och så såg han som spelade in och sa, fan det är rätt okej, okay, jobba på det. Sen så gick jag och tog ändå mer lektioner och sen så biddade det bara så. Det är någon blandning mellan här och här. Ja, kan nog. Det är typ... Man får dra åt stämskruvar och, ja du vet, på de rätta ställen. Ja, för det låter verkligen Brian Johnson alltså. Tycker du alltså? Ja, det låter ju Brian Johnson utan rasslet på något vis. Han har ju samma caps nästan, kolla. Ja nästan. Fattar han mera hår än ni hade någonting annat här åt Dennis? Ja, vi har här alltså, första, detta är prototyp. Prototypen på våra nya Calvin Klein kalsonger då. De kommer att se ut här när de är färdiga då. Det är bromspår. De här är ju använda då, Dennis, va? Men de är lite bruna där bak. Men okej, va? Men det är... Du ser att det kommer att bli en logotyp här då. Det här är ju då speciellt för den här skivan då. Ja. Men sen så gör vi ju nya då för varje ny platta vi gör, va? Så de får du också. De får det. Tackar. Och så får du vår senaste singel. Ja, tackar. Med en live-version på Rest Man Ass som inte går för hacker. På den låten? Ja. På Rest Man Ass, ja. Nej, kanon. Och ett pris till får du här. En äkta... Spelar du gitarr? Ja, jag sitter här och lajar med min porta just nu. Du gör det? Ja. Här har vi en... Där är du. Fan, kolla jag där borta. Här har vi en live-kabel. Nej. För alla som vill checka sig på scen, vet du. Ja, om du ska gå loss ordentligt. Nej, men det är skitbra. Den är extra lång då. Extra lång. Kanon. Dennis, mycket bättre än så där kan det inte bli i ett första pris, är det inte så? Nej, nu mår jag bra. Du är nöjd och fin? Ja. Kanon. Det är jag. Vi ska tacka de här pojkarna för att ni kom hit. De körde faktiskt ända upp från Göteborg till Stockholm för att vara med här. Och det har ni varit. Nu ska vi titta på Bulldozer. Tackar mig. Tack själv. Adjö.